Tjena Skogsforum! Stihl har släppt ett nytt skärsystem. 1,3 mm spårvidd, 0325. De kallar svärdet för Light 04. Och till svärdet så finns det två nya kedjor. Det är alltså 0325-kedjor som är 1,3 mm spårvidd. Det finns en fullkisel och en semikisel. Fullkiselkedjan heter RS Pro. Semikiselkedjan, halvmejseln, heter RM Pro. Vi har provat båda två med ett 14-tumsvärd på en MS-261 som är den sågen som Stihl säger att det här systemet kommer passa allra bäst till. Det heter ju Light. Det är ju för att det ska väga mindre än tidigare system, i alla fall i 0325 från Stihl. Så då gör vi väl så att då tar vi och väger in sågarna, eller sågen, sågarna. Vi har alltså en fulltankad 261 med 14-tumsvärd. RM Pro är på för tillfället. Full med olja, full med bensin. Så ser vi vad den väger när den är klar för skogen. Är ni redo? Så den är nollad också. Nollad är den. Ingen handtagsvärme. ...6,39, men vi säger 6,40. 6,4 kilo med 14. För att jämföra så har vi en utmanare i den här serien som heter duga. Det är ju Husqvarna 550 XP Mark 2. Den har vi satt på ett X-Force-svärd på 15 tum. Och en SP33 Pixel X-Cut-kedja. Också den här är fulltankad och redo för skogen. Så får vi se vad den här väger in. Och då kanske ni undrar, 15 tum, vad då? Jo, det är ju så att Stihl har ju nu i sina nya serier har de ju 12, 14 och 16 tum. Husqvarna har 13, 15 tum. Ja, de har ju en mindre också, men det är i alla fall så det ser ut. Så därför valde vi den här gången att sätta på ett 15-tumsvärd på den här. Ska vi se. Vi gör samma. ...6,9 kilo. Det gör ju att Stihls system väger ju ett halv kilo mindre. Men då är det ju längre svärd på Husqvarnan. Eller? Det ska vi testa nu. Då kollar vi hur djupt respektive svärd går. Mäter vi med vanlig tumstock.
35 huskvarna. –34,5 stil. –Nej. –34 på stil. –1 cm mer kap med huskvarnan. Borde väl vara egentligen 2,54 cm mer då, men det är ju där vi har den skillnaden som vi har gjort en annan video på. Oh!
en kort summering efter att vi har testat Lite 04 med RS och RM Pro. Ett mycket bra system, säger vi. Också kul att Stihl nu ger sig in i den här segmentet med 1,3 mm spårvidd och 0325. Nu har vi ju faktiskt inte bara Stihl, utan vi har ju sedan gammalt Husqvarnas SP33 X-Cut. Och vi har ju inte att förglömma Oregon Speedcut 95 TX, tror jag den heter. Kul! Det verkar som att 0325 gör just den delningen, alltså gör att man kan köra smidigare, eller inte smidigare, men man kan köra mjukare med fullkisel. Så är uppfattningen som vi har i alla fall. Så därför är vårt tips till dig, om du ska gå på Lite 04-systemet, så tycker vi att du ska köra med RS Pro-kedjan. Den är inte så mycket mer aggressiv än vad RM Pro är, men den skär ju ordentligt mycket bättre, som jag sett i videon. Så den är riktigt bra. Vi har ju även testat PS-kedjan, alltså Pico Super, tidigare. Det är också 1,3, men den har 3/8-delning, den kedjan. Den blir lite mer aggressivare. Så 3/8 känns lite mer aggressivt och 3/25 förlåter lite mer på något vis. Så du som har kört med Pico Super tidigare på kanske en 241 eller en 261 eller någonting, behöver inte vara speciellt rädd för att köpa en RS Pro, alltså en fullkisel till den här Lite 04-svärdet. Inga som helst problem, tycker vi. Hållbart verkar det vara. Stihl har tänkt till. Vi har väl kört en 40 tankar med det här svärdet nu. Inte gjort någonting, utan det har bara gått. Vi har bråkat ganska mycket med svärdet och kedjan, men det har hållit. Finns en tråd på Skogsforum där vi tar upp det här med 1,3, för det var ju faktiskt så att vi har kört det här svärdet parallellt med Pico Super och X-Cut. Och det var ju faktiskt så att när det var lite åkerkantshuggningar med jobbiga granar, så nöp vi sönder topparna på både Pico Super och X-Cut, X-Force-svärdet då. Så noshjulen gick sönder. Det gick att rädda Pico Super-svärdet, men inte X-Force. Det här körde vi mest, och det höll. Det tycker jag är ett ganska bra betyg för det hela. Det finns inga direkta kasttendenser utöver det vanliga med det här svärdet. Inga överraskningar så, utan att det skär helt enkelt väldigt bra. Som sagt, mycket lättare. Om du idag kör med 1,5 mm systemet, så kanske du märker skillnaden. Vi tycker det i alla fall. Setupen som vi körde med en 261 och det här 14-tumsvärdet var väldigt lämpligt för lite, mellanhuggning. Inte den klenaste gallringen och inte den grovaste slutavverkningen, men däremellan så funkar det väldigt bra. Så jag tror att det här kommer bli en storsäljare. Helt klart. Vi brukar ju i alla fall i Sverige och i Norden, så brukar vi ha en förkärlek till 325. Så därför så blir det nog eventuellt en storsäljare i Sverige i alla fall. Är det så att du kör Stihl idag och funderar på att byta, så det enda du ska tänka på egentligen, tror jag, det är att kör du PM eller PS 380-system idag med 1,3, så måste du byta drivhjul om du ska byta till den här. Sen så kan det ju faktiskt vara så att det är skillnad på filarna, för det är alltså 4,8 mm rundfil till den här. Och till Pico Super till exempel, som är 380, den är 4,0 mm. Så tänk till det då innan du köper, så du inte liksom har saker oanvända. Det är aldrig bra. Men förutom det, jättekul test, och ska bli roligt att höra. Lämna gärna några kommentarer här nere, eller skriv på Skogsforum, där vi också lägger upp en fördjupande text om testet.
Snart kommer testresultat från MS400 också, som jag testat. Magnesiumkolven. Bra drag i den sågen. Prenumerera här på kanalen så du inte missar den. Ha det bra, så hörs vi. Hej då!